Hejsan och välkommen till chokladprovning med Anders. Det är torsdag. Jag gjorde inget avsnitt i måndags för då var jag i England. Jag har spenderat stora delar förra veckan och alldeles början av den här veckan i England och tittat på golf på British Open. Och där försökte jag köpa lite choklad. Men det fanns inte så mycket choklad jag kunde ta med mig. Som jag inte redan hade provat. Och det som jag köpte och provade där, det är inte värt att nämna. Så då gör vi inte det. Så istället så tar vi och gör en lite annorlunda provning. Vi tar en lakrisprovning med choklad. Eller choklad med lakris. Eller nej, lakris med choklad. RG's. Choklad och lakrisstock. Det ser ut som en sån här Toms häxvrål ungefär, fast det är choklad i den här. Och det är lakris runt om. Funkar lakris och choklad tillsammans? Ja, kanske. Ibland tycker jag att det gör det. Ibland fungerar lakris och vin alldeles utmärkt. Choklad och vin, eller ja. Och så får vi se, fungerar då choklad och lakris? Jag har här, jag kanske vill läsa vad det var någonting. Det är palmolja, oj då, rörsocker, skummjölk, kakaopulver, soja, vanilj. Det är 4% kakao i den här. Och sen är det då lakris, mjölk, olja, salt, anisolja. Lakrisextrakt, glukosida, vatten och så vidare. Ja, godis som ni vet. Om man bara läser innehållsförteckningen så vill man ju inte äta det. Men vi gör precis som en chokladprovning. Vi doftar på den här. Ni vet att lakrisprovningar är inne också. Det görs nu fantastiskt mycket lakris. Jag tycker om båda sakerna, choklad och lakris. Det luktar Fazers mjuka söta lakris. Kommer ni ihåg den här i de stora burkarna med de här svarta figurerna som man idag inte får nämna vid namn. De svarta figurerna, vad vi kallar dem på den tiden, för länge sedan. Som man köpte på Finlandsbåten. Liten ton av lite salt ovanpå den här söta lakrisen. Sen det luktar nog choklad överhuvudtaget. Nej, jag känner ingenting. Lakrisdoften, den här söta lakrisdoften med en liten saltton. Och lite salmiak också. Inte bara lakris, men lite salmiak också faktiskt. Torrt. På det sättet. Vi tar och smakar. Oj. Jättemjukt. Hur lätt som helst att bita rakt genom lakrisen. Och rakt genom den här chokladkärnan. Lakrisen är som en söt lakris. Ganska bra lakrissmak. Lakrisrotsmak, ni förstår. Sen är det någon form av liten vattnig, blaskig chokladnyans någonstans i mitten, men lakrisen tar ju över allt här. Nu choklad smakar inte annat än en liten kort stund och lite vattnigt och blaskigt. Men lakrisen är trevlig. Hade den varit lite saltare så hade jag gett den här högt betyg. Men det här är chokladprovning med Anders, avsnitt 143. Och vi skårar utifrån chokladsmaken och då får den här noll. Det var ingen choklad. Det smakade ingen choklad. Godis, lakris, ja. Choklad, nej. Ta nästa. Lakris. Dansk märke. Upp, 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 upp. 65% mjölkchoklad. Med socker, kakaosmör, mjölkpulver, kakaomassa, emulgering, rörsocker och så vidare. Och sen är 2,5% rålakris, vegetabilisk olja, naturlig anis och överflöde behandlingsmedel. Shellack är det alltså. Jag tar upp den här.
Det här ser ut som... Ja... Mjölkchokladkulor som har blivit dammade med lite... Ja... Någon blandning av mjölkchoklad och vit choklad. Vi tar väl en så. Det här ska vara lakrits i mitten och choklad runt om. Så det kanske är mer chokladsmak i den här. Vi tar och kollar helt enkelt. Vi börjar med att lukta. Det luktar lite mjölkchoklad. Det luktar lite den här halvsöta, halvtorra doften man kan få av en del mjölkchokladkakor. Det luktar lite lakrits bakom också. Nästan lite dammig lakrits. Torr. Kommer ni ihåg hockeypulver? Eller ja, det där pulvret som vi kallar någonting annat. Det heter ju det man inte vill säga. Snus! Lite så doftar faktiskt. Vi tar och smakar. Biter rätt av. Relativt 50-50 med mjölkchoklad och sen en hård lakritsbit inuti. Jag tror de har, alltså de har någon form av salmiak eller lakritspulver ovanpå mjölkchokladen. Därför har den här färgen. Och den ger mjölkchokladen en liten nyans av nästan sån här salmiakpulversmak. Som gör att det tar bort en del av sötman, vilket är en fördel när det är mjölkchoklad. Stoppa in något. Lakritsen är väldigt hård. Och jag har ännu inte känt någon smak av den faktiskt. Lite gummi arabikum. Mjölkchokladen har den här tonen av det här salmiakpulvret. Som gör att den inte är för söt. Men samtidigt så blir det heller ingen chokladsmak. Men det är godis och det är gott. Och själva chokladen inuti, eller lakritsen inuti. Om den är inte söt och den är inte söt, den är någonstans mitt emellan. Rätt så neutral. Med mjuk och len lakritssmak. Väldigt hård och seg att tugga på. Chokladen har smält bort för länge sedan. Ja, det här var ju heller inte choklad i sig, men det var ju mer choklad än den förra. Här har du ju en chokladsmak med en intressant salmiakton som tilltalar mig lite mer. Så den här ger vi 3 av 10. Det är lite choklad, men först och främst så är det ju liksom en smakbit, en godisbit. Får vi se om vi kan få ha det här i fred, så vi kan njuta av några fler dagar. Och det var allt jag tänkte göra idag, denna torsdag istället för i måndags. Så syns vi till veckan. Hej!